Nu har barnen kommit fram till ett övergivet hus. Där kanske de kan hitta mat eller något annat som de behöver. Men de måste titta in genom fönstret först, innan de går in. Man vet aldrig vad det kan finnas för farligheter i övergivna hus. Men hur ska de nå upp till fönstret? Barnen behöver er hjälp. Kan ni hjälpa dem? Den här utmaningen kallar vi luta ut. Upp och stå allesammans och ställ er i en ring. Och fatta ett stadigt tag med händer och armar. Och sedan sakta, sakta luta ut. Och håll balansen. Jobba tillsammans. Och sakta, sakta in igen på samma sätt. Bra jobbat! Nu är det dags för er att testa. Och se till att jobba tillsammans så att ingen trillar omkull. Lycka till!